your beating heart. I can tell where the journey will end, but I know where it starts. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know. Varsågod, Alexander! Hej. Ah, jag vill inte sluta klappa riktigt. Hanna, du och jag, vi har ju en sak gemensamt. Det här är ju lite nytt för oss där. Live, direktsändning. 1 miljon tittare, härliga människor. Det är nervöst. De här är ju så här, det är en måndagkväll för er, eller hur? Det är en vanlig måndagkväll. Jag sitter här och stortjuter. Ja, okej. Okay. Jag mår lite illa, men jag måste säga att du döljer det väldigt bra. Men du ser ut att liksom bara äga scenen. Det är hur lugnt som helst för dig där. Det är fantastiskt. Ja, du Hanna. Det här var en riktig raketstart på veckan. Alltså, Rocket Girls skulle jag säga. Det är helt otroligt. Du satt ribban på 3 meter. Det är lätt för de andra att komma efter. Det kanske inte är så lätt. Men du ska få berömma mig. Jag tycker du har någonting. Du härmar inte andra sångerskor. Du har ett eget ID i din röst. Och din mörka ton, den är så fantastisk. Så att du kan nog sova rätt lugnt, tror jag. För att jag tror hela svenska folket älskar dig. Ja, men verkligen. Alltså, slutaudition handlar väldigt mycket om sång. Och kvalveckan handlar om att visa oss och svenska folket vilken artist man är. Och som du har gjort det här ikväll, Hanna. Det är alltså wow-faktor deluxe på dig. Du har tagit en världshit och satt din egna prägel på dig. Det är så sjukt imponerande. Bra! Bra. Tack så hemskt mycket.